även nedåt till Lange, och Lange får sig faktiskt förbi här också. Lange fortsättningsvis i brottningsmatch mot Sotiris Papagenopoulos, de två som var i brottningsmatch tid. Väldigt, väldigt lågt lag nu för Djurgården. Papagenopoulos testar skott därifrån. AIK fostrade. Papagenopoulos långa bollen ut här till Ken Sema. Tar med sig den bollen och med sig bland annat. Där Ege kan avancera. Har gjort några drömmål. Passningen här fram mot Kanivere, men Papagenopoulos ut till en hörna för Djurgården. Med den där bollen mot Nils-Erik Johansson. Blomberg. Fram bollen mot Carlos Strandberg. Inbånad i sista stund. Inner Blackman på baken på ett delikat sätt. Halvmetern fel. Nya grejer från Alexander Isak nu. Nu fastnade han. Nori fick vd i ryggen. Papagenopoulos kliver på här. Spelar Mensa. Bergqvist mot Widgren. Där finns Larsson för hemmalaget. Det är Larsson jubilerar också, men han spelar 100:e för just HIF. 8 mål har det blivit i den allsvenska sessionen för Helsingborg. Första halvlek där det varit en hel del missar åt båda håll. Kalle Johansson så kommer lite sent till den, och Papagenopoulos ut till Omo här då efter högerkanten, och så sticker Smajic till vänster. Papagenopoulos pratade inför matchen om att han gärna följer med uppåt till Björksson. Björkström. Väntar en bollen istället för att möta. Nu kunde Papagenopoulos skicka undan. Här kommer Godos för gästen. Någon för det hemmalaget till Björkström. Ranegi. Dressar Papagenopoulos. Ja, bollen vid fötterna. Som lyckas spela Nori. Papagenopoulos tar den bollen. Så bara 10 minuter kvar på matchklockan. Inga korta mål i matchen. Här kommer Johnson. Papagenopoulos är först. Har problem att hålla sig på benen. Papagenopoulos gör det där bra. Tas ganska tufft av Oremo. Achiro. Tillbaka till Dyer. Papagenopoulos mot Dyer. Vändning där. Tidigare Häckenspelare Mokibi. Dyer blir av med bollen till Ovoeri som sätter fart. Här kommer John Ovoeri för Häcken. Ovoeri skjuter. Genom det skottet. Ovoeri hindras i sin framfart av Sotirios. Fortsätter med respektive startmanskap. Östersund fortfarande utan Hopcutt. Sebastian Lundbäck. Eller Häcken, så har man ju nästan en startelva borta. Inte över än. Städer ute till höger. Papagenopoulos, mittbacken med det skottet, och det är nära så nära. Räddning av Ramsson. Makondel upp mot Ovoeri. Ovoeri löpduell här. John Ovoeri, ja, han snavar till lite grann.
ramlar nästan in i Papagiannopoulos. Bollen nu till nytt häckenkast. Och då kastar man snabbt mot Adam Andersson. Papagiannopoulos fanns där för hemmalaget. Men den passningen är med liten mark. Mot Dyer som missade första touchen. Papagiannopoulos. Nästa mittback. På dribblingstur och han hittar in mot Dyer men får en tuff smäll. Och det är frispark Östersund. Rabba får en smäll. Östersund kan lägga över bollen. Och Nori kan skicka in bollen. Stadler kan gå på avslut. I mål! Och Andrew Stadler gör 2-0.